Mitt klädkonto kan man säga har varit utomordentligt begränsat. Jag hade väl, vad heter det, några skjortor och några byxor och några strumpor. Och man kan väl säga att det var väldigt bohemiskt. Det var bara en kort tid under äktenskapet med fru Larretej när vi bytte iscensättning helt och hållet och bodde ute i Djursholm. Och jag var Dramatenchef dessutom. Då blev det slips. Och en helt ny uppsättning av kläder. Annars har jag mest trivts i att få vara i samma kläder jämt. Avskydde den. Jaså? Ja, när jag var gift med henne. Så hon gömde den. Nej. Jo. Så blev jag fullkomligt rasande och så sa jag det att antingen är det slut på äktenskapet eller då får jag min skinnjacka. Koftan. Ja, den... Jag vet inte hur många år den har varit med, men det var Ingrid som stickade den och även den här tröjan. Och den här koftan har jag då hela sommaren, utom när det blir varmt. För då kan man inte ha den, men med samma som det börjar bli lite under 10 grader så går jag omkring. Och när jag sitter och jobbar då så blir man ju lite frusen och då har jag alltid den. Och det är därför som, eftersom jag skriver för hand, så har den här helt enkelt blivit sliten här. Men den har varit filmstjärna också? Ja, den har varit med i Larmar och gör sig till. Ja, patienten har varit ganska orolig och deprimerad, så därför placerade jag honom i en tom sal så han fick vara lite för sig själv. Jag tyckte att Börje då skulle ha något väldigt personligt plagg. Så han hade den här nästan hela tiden. Och den blev högfärdig av det. Så att ett tag så passade den inte på mig. Den hade tagit form efter Börje och tyckte att den skulle fortsätta filma antagligen. Men nu så trivs vi igen med varandra och vi är högst försonade. Är det klart?